Gör Södra station sända från sina lokaler på Söder. När jag fick den här känslan, samhörighet och den här verkligen rebelliska prylen som fastnade verkligen i mitt hjärta. Det var faktiskt när jag såg Ebba Grön första gången på Asen, första gången hon spelade överhuvudtaget. Vilken känsla verkligen. Man var alldeles varm i hela kroppen. Och kände att det här är någonting som känns äkta och känns riktigt. Det kändes verkligen skönt att gå ut från den där konserten och... Efter Ebba Grön så dröjde det inte så länge innan jag började spela med det här Incest Brothers. Den här, som jag känner, den här medvetenheten som kom in i min lilla hjärna, det var att det fanns en massa med saker här i världen som var väldigt...